Tjena! Idag hade jag tänkt jag en video. Idag ska vi spela Call of Duty. Ja, och då hade jag tänkt att vi går ut helt enkelt. Jag med min kompis. Ska vi ut? Sam! Här är William. Sam, ska vi ut? Han ska gå ut. Ska vi ut? Okej, ring inte då. Trick or treat. Ska vi ut? Nej. Har du lagt ut den där musiken? Ja, nu lär jag pausa.